God afton. Så här ser vår kväll ut här i TV1 denna första lördag i februari månad. Närmast ska vi som vanligt göra en återblick på Sverige av modell 1944 med SF-journalens hjälp. Och eftersom vi är inne i vintermånaden februari så dominerar skidsporten i kvällens journal. Efter SF-journalen är vi tillbaka i nutid och möter på nytt efter ett litet uppehåll Kaj Kindvall, som vi ser här på bilden i programmet Videobeat 18.30, och som vanligt är det laddat med aktuella musikvideos. Och ännu ett bekant ansikte, ja, det dyker upp klockan 19, nämligen Lasse Åberg med lekkamraterna Pia Gren och Ole Söderblom. Och de bjuder på svensk satirstuvning i Svampen. Så för sista gången i vår återkommer Hike klockan 19.30, och ikväll svarar Bengt Alsterlind bland annat på följande frågor: varför solen är röd när den går ner och hur man dresserar jaktfalkar. Och svaren kommer alltså i Hike 19.30. Och efter Hike blir det sen lördagsunderhållning för nöjes skull klockan 20 med Inga Gill och Stig Engström samt gästartister. Och vad som i riket och världen tilldragit sig, ja, det får vi veta i Aktuellt som sänds som vanligt klockan 21. Efter nyheterna 21.15 får vi sketcher och monologer presenterade av den här trion i tre av samma sort. Och ytterligare några bekanta från lördagskvällarna, ja, det är paret Devlin och son som vi får möta 21.45. Och så sist på lördagskvällen 22.30 är Videobeat tillbaka med en extra bilaga som ska sätta våra nerver i dallring, är det meningen. Och där möter vi 80-talets stora popstjärna Michael Jackson i en ryslig thriller. Men nu har det alltså blivit hög tid för att förflytta oss till februari 1944 med hjälp av SF-journalen. Och där ska vi idag bland annat få vara med om invigningen av en skidvecka i Örnsköldsvik och träffa Mora Nisse Karlsson och dåtida slalomkanoner.